Yo, what up, och välkommen till del 6 utav Detroit Become Human. Och i förra avsnittet så var vi ju med den lilla flickan hela tiden. Och jag har ingen av oss som händer i det här avsnittet, men jag tycker vi bara kör rakt in och så fortsätter vi den här underbara berättelsen. Så, nu kör vi. Det regnar. Det ser ut som en person eller någonting. Det är en android. Starta om! Jag kom på, jag kan inte ha den här nere, för den där märker inte det. Oj, oj, oj. Vi är en ny person. Nej, vi hade... Han dog inte! Jo! Fan vad gött! Men det var inte långt ifrån att han dog. Diagnoserad. Okej, nu ska vi leta. Där har vi någonting. Nej. Skadad ljuddata. Shit vad han fick stryk. Försämrad syn. Nej, det gillar vi inte alls det. Ska vi se. Det här är någonting till. Alla system på låg energi. Oh. Finns det mer? Det här är någonting. Vänstra och högra B-komponenter. Va? Saknas? What? Ersätt benen. Okej. Nu får vi krypa fram. Varför vill du inte gå? Så ja. Kom igen! You can do it! You can do it! I believe in you! I believe! Nej, där har vi ett ben. Eller någonting i den stilen. Där har vi ett ben. Fungerar den då? Fungerar! Gott snack! Sitt upp. Kom, ta bort. Aj, vad äckligt. Men jag kan inte göra det här. Min kontroll vill inte det. Ta. Koppla på. Aha! Vi har fått ett ben. Vi behöver bara ett till. Sen kan vi gå igen. Tänk om det var så enkelt i verkligheten. Man bara kunde koppla på olika grejer. Ja, vi ett ben. Det funkar säkert inte. Så jag visste det! Knuffa bort. Så men den här vill liksom inte på det viset. R1. L1. You can do it, my friend. Kryp! Kryp! Knuffa bort. Åh, jävlar vad elakt. Analysera. Det funkar säkert. Ah, det funkar! Vad gött! Sitt upp. Ah, just det. Så var det. Så var det. Man ska göra så här. Dansa med kontrollen. Ta. Koppla på. Men det här, alltså det här går liksom inte. Ersätt benen. Nice. Ska vi, vänta, jag har snart. Kom igen. Res dig. Res dig. Success. Yes. Fly. Tror jag det stod, jag hann inte läsa. Det här är ju en android soptipp. Det här syns. Oh my god. There's a place where we can be free. Find Jellicle. Okej. Okej. Jag ska hitta Jeremico. Eller nu vad det heter. Jag kommer ihåg affären. Ja, så går vi igenom alla de här händerna. Ja, men fräscht. Jag trycker ju. Jag trycker ju. Igen! Genom! Oh my god! Where are you going? What the fuck? Ja, jävla tur att kontrollen funkar där då. Uff. Men va? Det här är ju inte... humant, tänkte jag säga. Robotant.
said it first. Om några 20-30 år så kommer det bli att vi slänger robotar på det här viset. Inte kom... Nej... I need some stuff! Ska vi se här. Wow, gud, den var ju helt förstörd. Funkar den här då? Nej, jag gör inte det. Undersök. Oh my god! Oh my god! What are you doing? Du är död. Gött. Eller inte gött, men... Jag tänker inte ta grejer från någon som inte är död. Ja, fan, det låter fel när vi gör allt här. Vi behöver lite saker här nu. Kan man kolla på det då? Jag ser ju ingenting! Du fattas i huvudet! Kolla på den här personen. Jag tror att spelet vill... Nej! Vad var det vi skulle göra? Keep on walking, keep on... Alltså de här ljuden är ju inte alls höga eller så, nej. Nej, där har vi någonting! Fungera! Woo! Dra... Nej, vad äckligt! Hello! Hello! I'm an AK-700 android. I was designed to serve you. Oh, gut! I need your eye! Can I have it, please? Oh. My program has detected an anomaly. No, no shit. Please contact the nearest Cyberlife Maintenance Center. Oh, mysigt. Ay, nu kan vi se igen! Det ser nästan normal ut. Nästan. Åh, vad härligt. Jag trodde han här dog. Fan vad glad jag blev. Hitta pumpregulator. Okej. Nej, någonting, vi går dit. Det är ett öga till ju. Men vi får gå här och kolla så vi inte... Och det här märks att det inte är dina ben här. Undersök. Ah, sweet! Ta... Han lever, han lever! Va? Han levde inte. Ah, ah, snälla stoppa in den snabbt! Sätt in! Jag får ju ont i huvudet av det jävla ljudet. Ah. Ah, jag tycker exakt likadant som dig. Åh, fy fan vad skönt. Inte nu längre! Åh, gött. Vad är det här för något? Undersök. Det kommer aldrig gå. Va, det funkar, men det här, herregud vad gött. Nähe. Nej, vi kan inte, vi kan inte, vi kan inte. Vi kan inte. Nej, det går inte. Det går inte. Vi kan fan inte döda en annan robot. Det, nej, det, nej, nej, det går inte. Det går inte. Så elaka är vi inte. Fan, jag mår lite så här, det känns lite elakt mot alla som ligger här. Turn around. Came down, then I feel a little bit. Låg energi. Fan också. Vad vill du jag ska göra? Ja, men vi har redan den där. Res dig. Ska vi se här. Hitta pump. Där då. Vad är pumpgrejen till? Men. I need to find it. Där borta har vi någon. Vi kan verkligen inte ta det från henne. Det går liksom inte. Ja, men vad fan vill du? Vad har jag gjort dig? Jag har inte tagit någonting från dig. Ska se, där är någonting. Vi behöver den där grejen alltså. Där är någonting. Vi fortsätter bort. Åh,
Vad fan är det som sjunger? Eller något? Här har vi någonting. Du funkar. Yes. Gott. Ta. Hallå gäst. Åh, oh, härligt. R1. Skynda dig, skynda dig, skynda dig. Stopp in den. Du är väldigt seg. Så ja. Kolla. Vi är ingenjörer. Och ja. Precis. Aj, vi kan gå normalt. Klättra upp för... Nu då? Fly från skotet! Okej! Låt mig se. Vi skuppar. Här kommer ju bli världens kamp här, känner jag ju. Är rätt! Kom igen! Jag glömde man helt... Nej! Du gjorde fel! Är rätt! For freedom! Fel! Gott! Oj, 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 oj! Oj, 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 kom igen! Eller! R2 och kryss! Nej, R1! Eller! Kom igen! Du klarar det! Du klarar det! Bättre hon där till vänster, höger! Sluta! Upp! I believe in you! You can do it! Yes! Lägg till! Yeah! Ingen kan stoppa oss. Vad ska jag nu? Kolla vad glad han är. Kolla vad... Han sitter så ut som han längre. Undersök. Vad är det vi ska göra? Ska du ta ut den? Okej. Okay. Ah! Ha! Vad var det ens? Vad gjorde du nu? Han ser ut som en helt vanlig person nu! Oh my god! Badass! Han har två olika ögonfärger. My name is Marcus. Hej Marcus! Åh! Fy fan vad badass! En grej säger. Fan vad gött att han lever. Nej, jag glömde sätta i min internetsladden i PlayStationet. Nej. Vänta, vänta, två sekunder. Två sekunder, det går snabbt. I promise. Vi måste se vilka som dödade, som inte dödade. Det är mitt fel det här. Vad är uttaget? Där är uttaget. Så, nu så, tillbaka. Åh, herregud. Ah, mitt fel. Shit. Nu kan vi komma och bli helt CP dock. Okej, sats dig. Men sluta, jag har ju fan nätverk. Ah, ja. Vi gör så här då. Ingen statistik tillgänglig. Okej då. Ah, ja, ja, ja. Men det är bra. Det är mitt fel. Jag löser det nästa. Så nu kör vi. November. 6 november. Hej! Conor McGregor! Do inte du! Jag har fattat det. Hitta Amanda. Okej. Okay. Amanda! Var är du? Kolla här.
En fågel. Oui. Vad är Amanda? Där är Amanda. Vi ska prata med dig. För det står på spelet att jag vill. Att jag måste prata. Hello. Hello, Amanda. Pålit. Oj, oj. Connor. McGregor. It's good to see you. Likewise. Your predecessor was unfortunately destroyed. It knew deviants could be unpredictable, but it wasn't careful enough. I hope you won't make the same mistake. I don't intend to. When a Connor model is destroyed, its memory is transferred to the next one. Oh yeah. But some data can be lost in the process. Avoid being destroyed. Ooh. It will be better for you and the investigation. I understand. The interrogation seemed challenging. Nej. What did you think of the deviant? Ah, gud, traumatiserad ånger, simulering, traumatiserad. It showed signs of PTSD after being abused by its owner. As if its original program had been completely replaced by new instructions. This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case. What do you make of him? Och han är intressant, osäker, otrevlig anfallen. I find him unpleasant and unprofessional. He seems to have an addictive personality, has a lack of respect for procedure and despises androids, which makes our relationship difficult. Unfortunately, we have no choice but to work with him. Varför frågar du mig då? What do you think is the best approach? Nej, anpassa, likgiltigt, vet inte, anpassa! I will adapt to his personality. It is in the best interest of the investigation that I avoid conflict and try to accommodate his psychology. More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. Oh, yeah. If they become unstable, the consequences will be disastrous. You're the most advanced prototype Cyberlife has ever created. Yeah, so you do. If anyone can figure out what's happening, it's you. Ooh. You can count on me, Amanda. You can count on me. Pick up the investigation like where the previous Connor left off and put a stop, To this. Okay. Hurry, Connor. There's little time. Varför då? Jag flyttas ju bara över och över. Jag har ju alltid vän. Det är ju lugnt. Okej, vad ska vi nu göra då? Detroit, City Police Department. Vi är en ny Connor. Leta efter Anderson. Okej. Okay. Where are you? Nu ska vi se. Stå bakom linjen. Nej. Linjen öppen. Prata. Can I help you? Yes, you can. I'm here to see Lieutenant Anderson. Do you have authorization? Yes, I do. Yes. Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk. Åh, att jag tänker snoka. Gå in här då, eller? Fucking machine can kill everyone in the room. Smidigt. Åh, gud, vad mycket grejer. Nu ska vi se. Vem, eller? You take a look at these samples yet? Där kan jag. Det är en massa robotar där, står jag ju och chillar där. Mr. Wilson, nej. Red ice. Där då. Där står ju inte ens någonting. Mr. Anderson. We found him. Yay! Congrats to me. Excuse me. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives? Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon. Thanks. Vad är klockan nu då? Nej, det vill jag inte göra. Jag vill ju snoka. Ja, självklart ska vi utforska kontoret. De tänker kolla allt. Har vi massa papper. Analysera skiten. Okej, ledtrådar.
Ja, oh shit, vad mycket grejer. Spår av koffein, nähä. Are you kidding me? Asiatisk växt, okej. Okay. Donuts, här det är väl klart det är donuts på inne på polisen. Där har vi någonting. Han är inte hurry. Använd hjärnan, inte Android. Ja, han hatar ju verkligen Androids. Bomull, Detroit, han gillar basket. Tändstickor, då röker väl han antagligen med då. Oh shit, oh my god. Han har en hund. Sankt Bernhard. Okej. Så, gött snack. Instastryka om... Oh, nice. Vad är det för något? Läs om Anderson. Det ska vi göra. Mer än 50 gripna i hela landet. Detroit främst har gjort det. Gå ett steg ner. Han blir den yngsta kommissarien. Nästan ett ton röd is upptäcks i... Oh, han har legat i. Om man säger så. Då är allting klart här. Ja, så vad hände? Någonting hände som inte var bra. Där kommer jag, eh? Hello, Lieutenant. Hello! My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. God, I saw you get shot in the head last night. My predecessor was unfortunately destroyed. But CyberLife transferred its memory and sent me to replace it. This incident should not affect the investigation. I possess, I'm alive. Jesus. Hank, in my office. Haha, Mike Tyson. Förutom inga tatueringar. Utforska kontoret, men det har vi redan gjort. Vi går in här. Vad fan var det? I've got 10 new cases involving androids on my desk every day. Okay, my guys. We've always had isolated incidents. Old ladies losing their android maids and that kind of crap. But now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night. This isn't just CyberLife's problem anymore. Oy, it's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan. I want to investigate these cases and see if there's any link. Why me? Why do I got to be the one to deal with this shit? I am the least qualified cop in the country to handle this case. I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone. Everybody's it's overloaded. It's because you're old. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you let me hold in the bag. CyberLife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. Ooh. It'll act as your partner. No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. Hank, you are seriously starting to piss me off. Don't fuck with Mike Tyson. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth. You know what my goddamn mouth has to say to you? Okay. Huh? Okay. I'll pretend like I didn't hear that. So I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, because it already looks like a fucking novel. This conversation is over. Over and out. Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me? You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me? Listen, I've had just about enough of your bitching. Either you do your job or you hand in your badge. Now, if you'll excuse me, I've got work to do. Ooh, drop the mic. Okej. Vad ska vi göra? Fail. I would like to start reviewing the case files. Can you tell me where I talk to Hank? Close the door on your way out. Talk to the hand. Have a nice day, Captain. Jag försökte ju i alla fall. Fan, vad arg. Gör framsteg i fallet. Ja. Titta till här. Ja, om en liten stund. Vi kan säkert göra någonting här inne. Och där är den jävlen igen ju. Shit. Look at that. A fucking ghost. No, I'm his clone ends up in a dumpster, but this morning, what do you know? Now the son of a bitch takes his place. Fan, vad arg. Are you talking to me? Presentation. Hello. My name is Connor. McGregor.
I know what you have done, my friend. Never seen an android like you before. What model are you? Ain't over here. Yeah, so I'm talking to you. Hey, bring me a coffee, dipshit. Sneller zijn verzorger! Sneller zijn verzorger! Weiger! Weiger! I'm sorry, but I only take orders from Lieutenant Anderson. Oh. When a human gives you an order, you obey. Got it? Stay out of my way. Next time, you won't get off so easy. Oh, yes, I will. Fan, wat arg. Varför är alla så arga? Det är ju bara robotar som hjälper. Herregud. Andas lite. Rätt att det slipper som lite fint så. Several sources report that CyberLife has provided a prototype. Där borta. Där sitter han. Kom igen. Vi ska gå och prata med köpepan. Förstående. I get the impression my presence causes some inconvenience, Lieutenant. I'd like you to know I'm very sorry about that. Fan, vad arg han är. Partner. Nej, jag missade den översta. Positiv. In any case, I'd like you to know I'm very happy to be working with you. I'm sure we'll make a great team. Now that we're partners, it would be great to get to know each other. Jag visste om jag inte skulle göra partners. Is there a desk anywhere I could use? No one's using that one. Ah, men då perfekt. Analysera avvikarfilen. Vad är den då? Ah, jag har den till och med redan här. Härligt. Eller har jag det? Hund. Åh, hund. You have a dog, right? How do you know that? The dog hairs on I'm your chair. I'm a whistle. I like dogs. What's your dog's name? What's it to you? Jag bara frågar för att vara snäll. Sumo. Sumo! I call him Sumo. Nej. Det gör vi inte. Vi kör I've known Captain Fowler for long. Yeah. Too long. Ja, men nu kan vi hoppa rakt in i caset här nu då. Börja jobba. If you have any files on Deviants, I'd like to take a look at them. Terminals on your desk. Knock yourself out. Okej. Måste You're vi göra? Detroit Gears fan, right? Denton Carter scored 53% of his shots from the three-point line yesterday. Did you see the game? That's what I was watching at the bar last night. Oh. I'm sorry. Ah, vi kör den här då. A lot of people don't appreciate having androids around. I was wondering, is there any reason in particular you despise me? Oh, det vill fan också veta. Yeah. There is one. Vi är alltid snokar. Misstänkt. Oj. Det gick snabbt. 243 files. Kom, man kommer dö när som så jag vet. Så jag fortsätter tills det här är avklarat. And quickly spread across the country. Just so you know. An AX400 is Eller jag kan lösa det. Vi löser that det. That could be a good starting point for our investigation. Diskret, aggressiv, professionell, förstående. Ah, vad tar vi? I understand you're facing personal issues, Lieutenant. But you need to move past them. And hey,
Don't talk to me like you know me. I'm not your friend and I don't need your advice. Jag ville bara vara snäll, okej? Finns det ingenting man kan göra för att komma fram till den här personen? Beslutsam då? I've been assigned this mission, Lieutenant. I didn't come here to wait until you feel like working. Oh! Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. Fy fan, man. Lieutenant? I'm sorry to disturb you. I have some information on the AX-400 that killed the guy. Han löste det snabbare än dig. It's sighted in the Ravendale district. I'm on it. Kom igen. Fan, alltså han är riktigt sur. Sådär ja. Jävlar, det var ju jättemycket. Har jag internet nu då? Ah, jag har internet! Nice! Då kollar vi. Okej, första. Det är ju någonting som jag missat där uppe. Hitta Amanda, prata Amanda. Mm. Framme vid polisstationen, bla bla bla. Han kom med 99%. Vadå 99? Varför inte 100? Det är ju skumt. Utforska stationen. Ja, prata med Gavin. Gavin. Ja, nej, nej. Följande till Flowers kontor. Ja, prata med Hank. Hank fick en ledtråd. Ja, ah, men kanon. Vad är den där nere då? Att han inte fick en ledtråd. Ja, ja. Det är ju nice. Men i alla fall, det var allting för den här del 6. Den sjätte delen, del 6. Ja, ni förstår vad jag menar. Precis. Men om ni gillar detta så ge en fet tumme upp. Lämna en kommentar vad ni tyckte om det här avsnittet. För att jag blev ganska chockad i början när jag fick se att han fortfarande lever. Det är ju helt galet. Ja, oh, man blir så glad. Men i alla fall, det var allting för den här delen. Så vi ses i nästa del helt enkelt. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I